Hallå och välkomna tillbaka till Senjou no Maou. I förra avsnittet så... nu är det en ny dag här så jag måste recapa lite för mig själv. I förra avsnittet så följde Uzami Haru med oss hem. Förmodligen för att hon vill ha reda på någonting som hon inte är helt ärlig med att hon vill ha reda på. Det känns som att hon har väldigt mycket nu kommer jag inte på ordet bara för det. Jag vet inte, men hon har väldigt själviska intentioner här som hon inte riktigt delar med sig utav, som hon förmodligen kommer droppa förr eller senare. Liksom kommer hon droppa allting som en stor bomb liksom, att nej, jag vet allt det här om dig. Men vi får se. Vi tar och fortsätter bara. Så nu står vi här utanför vårat hem helt enkelt. Och hon tycker att det är en väldigt stort lägenhetskomplex, antar jag. För vi är inte inne i lägenheten, så att Sami was impressed looking up at the building. Not me, my dad. He is the rich one. I inserted the key into the auto-locking door and opened it. Är det nödvändigt att säga att det är en auto-locking door? Vad ska det ens betyda? En dörr som låser sig själv, det är ju typ... Det är ju, jag vet inte, varför är det en viktig detalj? Är det en viktig detalj? Auto-locking door. Det känns som att det är en viktig detalj, som att det kommer komma upp sen. Liksom att nej, du kunde inte göra det här för att du har en dörr som låser sig själv. Annars så känns det som en väldigt konstig grej att ta med. You live alone in this kind of place. No, I have lots of neighbors. What's wrong with that? You're quite annoying. Okay. We entered the elevator after moving through the lobby. Sluta vara så jobbig. First things first. Don't touch anything here. Something like 1600? Ja, det kan inte stämma. Ja, vad är det, katt? Ja, vad är det, katt? Det kan inte stämma. Nu måste de använda något helt annat metric system här. 1600 kvadrat. Det kan inte stämma. Nu ska vi se, vi gör så här. Vad fan. Jag håller på att köra Castle Wars i bakgrunden. Det är minigame Spotlight just nu. Det blev precis nytt game. 1600 kan ju inte stämma. Sit your butt down over there and don't move. Alltså 1600, jag kan inte släppa det. Det kan inte vara 1600 kvadrat. Square footing. Alltså är det samma sak då? För nu blir jag väldigt så här. Det kan inte vara 1600. Square footage. Jag antar att det är samma sak där. Men alltså det känns ju väldigt skumt. Liksom lägenheten som jag och min flickvän ska flytta till, den är på 78 kvadrat. Då ska den här alltså vara liksom närmare 15 gånger så stor. Typ. Det är ju våran lägenhet är stor liksom. Vad fan. Det kan inte stämma. Jag vet inte, det är svårt att få in det där. On a moving view. Usami looked around the house excitedly. Would coffee do? Usami pointed at the safe that holds 50 million yen. Just a little. Samtidigt så är jag för sig medveten om att ska du räkna ut kvadraten på någonting så kommer det ju öka. Det ökar ju ganska snabbt där. Det är ju liksom... Har du 2 gånger 2 meter, det är 4 kvadrat. Men har du 4 gånger 4 meter, det är 16 kvadrat. Så det ökar ju väldigt fort så sett. I och för sig.
Du skulle inte behöva ha mycket för att komma upp i 1600 egentligen. Det skulle kunna vara... Men det är fortfarande mycket. Men säg att du har 50 gånger... Vad blir det? 50 gånger 32 liksom. Det är ju 1600. Det är fortfarande orimligt alltså. 50 gånger 32. Ja. Jag vet inte. 浅井さんってアルバイトしているわけじゃないですよね。 Nej, den lilla katten. Jo, han går i skolan. Det är väl, eller ja, han har ett jobb. Han gör ju saker. I get a small allowance working for my dad. 何にしても真面目にお金を貯めてらっしゃるんですね。 Hon frågar ju bara massa skumma frågor här. Why do you say that? Det är väldigt ledande frågor det här. Och det är väl därför hon är här också. Det är väl liksom hennes anledningen till att komma hit. Det är väl bara för att... Ja, hon har ju någonting i kikaren. I continued the question. Doesn't it seem strange that someone living in a huge expensive apartment like this would be saving up money? Okej, så han förnekar att han gör det. Vi vet ju att han gör det, men han förnekar det alltså. いやまあ、なんとなくそう思っただけですけどね。 She turned her attention to the furniture as she spoke. 部屋自体はとても高いんでしょう。ただ、ソファーやテーブルなんかは実は安物なんじゃないんですか？ You know your furniture pretty well. 自分、リサイクルショップとかよく行ってましたんで、見かけた品があるなと思ったんです。 It's true. And it's not only the furniture. The dinnerware and the appliances are all cheap stuff too. It's all stuff I bought cheap from Sova Alliance's pawn shop. A lot of them were gifts too. 浅井さんは洋服をたくさん持っているみたいでおしゃれ Alltså ですし。 jag skulle bli glad om jag fick någonting sånt där, men liksom det känns som han rör sig i väldigt rika kretsar. Bra present att få någonting begagnat från någon sån här second hand butik liksom. Cheap, en billig soffa liksom. Det skulle ju nästan vara ett hån snarare i de här kretsarna, känner jag. Det är liksom två rika personer träffas. Här får du en billig skiten nersolkad soffa liksom. Det skulle ju bara vara ett hån. Men okej. Okay. Yeah, the parking garage is underground. Nu ser man liksom, kolla på kylskåpet. Står med kylskåpmagneter. I am Maou. Hon bara, Yeah, the parking garage is underground. Well, it's just a company car. Har en körkort. 失礼なことを言わせていただきますと、浅井さんはなんだか見栄を張るためだけにお金を使っていて、普段はとても質素な方なんじゃないですか？ Somehow, I knew you would start to analyze my personality the second you stepped into that door. すみません。つい気になってしまいまして。Still, most of what the Sami said was correct. I lead a life that appears luxurious. Gonzo's orders, after all. I would personally rather save money. I still have to return the 200 million yen debt my father owes. Jag tror han hade 80 miljoner eller något sånt där. Nevertheless, appearances are crucial. The right house, the right car, the right clothes. Might only be his adopted son, but as a child of the fourth leader of the Sonoyama group, I can't just let others look down on me. I know better than to do that. Gonzo has shown me firsthand the power one can obtain by flaunting one's wealth. Wristwatches, cars, a few extra square feet in the underground. These things are closely tied to your overall worth as a person. Det är om de skulle liksom ta det som inte kvadratmeter utan kvadratfot. Om det skulle vara en grej, liksom feet. Annars så blir det väl square meters, antar jag. I think I probably eat better food than you at least. För jag antar att det kan ju vara det kanske. Om vi skulle ta om square meter to square feet. Okej. Då blev det helt plötsligt mycket mer logiskt. Jag vet inte, jag antar att jag kanske inte riktigt tänkte så långt. Då blev det helt plötsligt mycket mer logiskt. Vi ska bara se här. Men du delar det ungefär på 10. Jag vill bara få fram square meter. 1600, det är ju typ 148 kvadrat. Okej. Det blev helt plötsligt mycket mer logiskt. Jag antar att det är det de har gjort. Vilket är ganska dumt. För att
Jag tror att de använder meter i Japan. Ja, precis. De använder meter och kilogram och sånt där precis som vi gör. Men ja. Jag vet inte, av någon anledning så har väl de som översatt den här visual novelen bestämt sig för att de ska göra det så amerikanskt som möjligt. Vilket de gör ibland. Vilket kanske inte är jättebra. För då är det inte riktigt faithfully translated. Men samtidigt liksom, då skulle det ju, alltså samtidigt vänder man på det. Man får väl tänka att det är säkert mest amerikaner som läser den här visual novelen. Kan man ju rimligtvis tänka sig. Jag vet inte om det stämmer, men förmodligen så skulle jag nog säga att det är så. Och då skulle ju de sitta där istället och vara förvirrade över hur mycket det är. Men om de ändå ska ändra liksom, så kan de ju lika gärna slänga in liksom så här, kanske bara en parentes eller någonting. Or square meters. 1600 square feet or 148 square meters. You know, I think I probably eat better food than you at least. そうでしょうね。 I buy CDs and take tobacco out for coffee too. I do a lot of stuff that wastes money. それもそうっすね。質素 Jag は ser det som en 言い過ぎでした investering. ね。 Some lower their heads slightly. いや、私てっきり浅井さんは何か事情があってお金を稼ぎまくっている好青年かと思いましたよ。 You mean one of those guys that lives in a tiny little room, uses a public bath and toilet, and leads a frugal lifestyle, all for the sake of being able to pay back some of his sick mother's debts. Det är i och för sig ganska smart att använda en public toilet. Alltså har man nära till en public toilet så är det ju nästan smart. Det är som jag skulle kunna gå ner i min tvättstuga och använda den toaletten istället. Varför ska jag hålla på och slösa toalettpapper här? Sen så gör jag knappt av med toalettpapper för jag jobbar så jävla mycket, så jag är mest på jobbet. Men ändå. Det är ju en annan liksom grej. Gå bara på toa på jobbet. What a ridiculous thought. Forget about 100 or 200,000. How could someone saving up such piddly amounts by living like that possibly repay 100 million yen debt? If you don't use money, you won't earn money. I've been repeating this to myself. I must repay all my debts. Still, I refuse to live a poor life. Otherwise, people who think they know the first thing about me will look upon me with pity. I never want to experience that kind of humiliation ever again. それで本題ですけど。 Yeah, I'll get to researching in my study. じゃあ自分も。 You wait here. え？じゃあ自分は何しにお宅にお邪魔してるんですか？一緒に調べましょうよ。 I'll be in charge of searching on the internet for information on rundown locales and printing it out. You read it, and I'll look for further information while you're reading. ああ、なるほど。そういう役割分担ですね。 Man tänker att skulle han göra det på sin egna fritid när hon inte var här, då skulle han ju bara hoppa över det stället där han vet att de gömmer honom typ. Undermedvetet eller medvetet, vem vet. I just wanted to summit to stay out of my study. There are a lot of things on my computer that simply cannot be seen. じゃあ早速。 I left Usami there and entered the study myself. Men precis, nu kommer han ju bara hoppa över liksom de ställena, känner jag. We met in the living room after an hour had passed. Och solen har redan gått ner på 1 timme. The sun was already setting before we knew it. Jag vet inte vad det är för årstid. Eller jag vet att det är vinter typ. I alla fall runt vintern, antingen före eller efter. Men jag vet inte vad det är för månad. Seems like there are a lot of rundown spots. Jo, det vet vi visst det. För jag tror att det var någon... till och med typ så här precis i början. It's almost November står det här. It's still October. Okej, så det är liksom slutet på året typ. Seems like there are a lot of rundown spots. Absolut, solen kan gå ner på 1 timme då. Eller ja, säger jag. Jag vet inte hur det funkar i Japan. Jag vet inte riktigt vad de ligger på för breddgrader. Om jag ska vara ärlig. Not only were there a lot of condemned homes that nobody lived in, but there were a lot of ruined parks and hotels. There were even some old military facilities. Usami surfed through the information I had printed out. この旅館、温泉旅館といって温泉が出なかったみたいですね。シュールですわ。
I bet that's why it's closed. And look at this rental house. It might be condemned, but it's in the center of town. ですね。そういうのは後回しにしていいと思います。We'd be hard pressed to believe that the kidnapper was hiding the hostage in an old building that people pass by all the time. Ja, eller så är det exakt det han vill att ni ska tänka. 浅井さんにお願いしたいことがあるんです。What now? いくら廃墟でも勝手に侵入するのはまずいですよね。Right. I nearly forgot. Someone owns it even if it's condemned. It's against the law to enter without permission. 今から当たってみたい廃墟をリストアップしてみました。ですので、浅井さんのお力で管理者に連絡を取ってみてもらえませんか？無理ですかね。Well, we won't know until we ask. How can we ask these people in a way that would guarantee their consent? A 5-year-old might be trapped in there. That would be just peachy. But there's no way we can say that. Alright, just wait a moment. I need to ask an acquaintance of mine in real estate about something. I took the list Usami had arranged back into my study. The inner workings of the real estate business are quite something. When I said I was with the Asai Corporation and asked the real estate agent about the buildings, he called his co-worker and identified the owners almost immediately. Well, I dealt with 5 locations to start with. 結果はどうでしたか？ No worries. They all agreed to let us in. 本当ですか？それは良かった。Yeah. The truth was, we didn't get permission at all. All 5 of them belonged to a local financial institution. Getting permission was out of the question. 浅井さん、大丈夫なんですよね？ Yeah, they said it's not a problem, seeing as how my father's son... Okej, det är ett jätteroligt sätt att formulera sig på. Ja, det är inget problem, för du är son till din pappa. Okej. Är inte alla personer son? Alla killar i hela världen är söner till sin pappa? Eller? Jag vet inte. Jag vet inte hur det funkar i Japan. We're in search of a 5-year-old for the greater good here. I do feel a little bad about it, but what Usami doesn't know won't hurt her. じゃあ、行ってきます。 What? We're starting now? 善は急げと。 Wait, let's pack some things first. As I got deeper into the research, I started to see how unsafe these condemned sites are. 軍手に防塵マスク、それから底の厚いブーツですかね。Jag hoppas jag får en CG på det här. And flashlights. It's pretty dark in these places, even at noon. 大体持ってます。以前工事現場でアルバイトしていたことがありまして、その時に一式揃えたんです。Okay. She really does all kinds of jobs. それじゃあ、資料とかをお借りしていきます。浅井さんは来られないんですよね。Sorry, there's something I need to do today. Isn't she afraid, going alone? The photos of ruined buildings, every last one of them looked frightening. There might not be ghosts, but there could be vagrants or packs of wild dogs. I'll find some time and do some more thorough research on the condemned sites in the city. I'll ask my dad about it too. ありがとうございます。 Usami waved and headed for the door. Wait a moment. Usami turned and moved her head to the side in uncertainty. I have a question. ええ。 You insist the kidnapper is Maou, right? それが何か？ What do you think Mao's motive is for kidnapping Tsubaki's brother? 動機ですか？ You know that the goal of the kidnapper wasn't money, right? 今一つ魔王の心境が理解できない部分が多いんですがね。Usami nodded again and said, ある仮説を立ててみました。 Hypothesis. 魔王の真の目的は私を陥れることなのではないかと。 Huh? I frowned. もしくは魔王は魔王にとって私がどの程度の脅威になりうるかを試してきたんです。 Aren't you being a little too self-centered? That sounds bonkers. 自分でも変態なことを言っているのは分かっています。 I joked. What? Are you trying to say that you and Mao are arch nemesis? いやいや、魔王にとって自分なんかミジンコみたいなもんですよ。いや、ミジンコは言い過ぎか。ゴキブリみたいなもんか。
Ja, men jag älskar cockroach. いや、ミジンコは言い過ぎか。ゴキブリみたいなもんか。 Kockiburi. Låter så kul. あ、でもゴキブリは可愛くないから嫌だな。 What the hell is her problem? Well then, why would a vicious kidnapper like Mao want to go after plankton like you? それは She swallowed her words as they were about to come out. Come on, it's okay to tell me, isn't it? ちょっとお話できませんね。 I clicked my tongue. You're just full of secrets, aren't you? すみません。 Usami still looked rather calm. Somehow, this felt ridiculous. Gonzo ordered me to search for Mao, but the key, Usami, won't tell me anything. 私が隠し事の多い女だということですが。 Angry? I'm just telling it like it is. You know. 浅井さんにもお話ししたくないことの一つや二つ。 Han har nog väldigt mycket saker han inte vill berätta. Eller som han inte kan berätta för han vet inte om det själv. What are you talking about? 浅井さん、こんなことを言うと喧嘩になってしまいそうで怖いんですがね。浅井さんのお人柄はどうにもつかめません。 I'm mysterious? あなたは学園ではひょうきんで明るくて友達思いです。今日椿にタクシーを手配してあげたりもしましたね。けれど身代金を引き渡す当日には用事があると言って姿を消しました。今日もそうです。協力してくれると言ったのに肝心の廃墟の探索には同行してくれません。 I could feel my anger building up. I'm really angry right now. How dare you say something like that? As I said, I'm busy. I have my reasons. I can't do anything about it, okay? はい。ですから私にだって事情があるんです。魔王との関係を話したくない事情が。 She smuggled through it with those pretty words. Perhaps you still suspect that I'm Mao. I meant to say it out of spite. Usami silently shook her head. どうも失礼しました。帰ります。 Sure. She left the room timidly, hunched over. Maybe I shouldn't get involved any deeper with Usami. I reclined on the sofa, alone. Could Mao be targeting Usami? Whatever the case, it's got nothing to do with me. It seems like it'll be hard to get any information about Mao out of her. But Gonzo is really going to come down on me if I don't make some progress toward finding Mao. Damn it. And it looks like Mao doesn't plan to let Tsubaki's brother go either. If he doesn't, the shit's going to hit the fan real fast. Even the most mild-mannered family would call the police. Once the police get involved, the fact that I took part in the loans would be exposed, and the Sova Alliance would probably be investigated thoroughly. God only knows what Gonzo would do to me if that happened. I came to a conclusion. I need to continue to watch Tsubaki's family. It's difficult for me to get involved in their family decisions as an outsider, but I have to try. A headache sprang out of nowhere as I continued to think. It's been happening quite frequently recently. Ja, precis. Men jag tror verkligen att... Alltså jag vet inte, jag får verkligen en tanke om att Tsubakis route kommer vara väldigt mycket så att det är bara han som försöker nästla sig in där. Han bryr sig egentligen inte om det, vilket är jättehemskt. Men jag tror det är så det kommer vara, jag vet inte. Vi får se. I need to finish work as soon as possible. Okay. I paid a visit to Tsubaki's house after finishing work. Sorry for coming over so late. I was in the neighborhood, so I came to check up on you guys. Tsubaki's eyes widened as she looked at me in surprise. Are you going somewhere? もう帰ってきたんだけどね。 Tsubaki mumbled as she gripped her coat's hem. So, is your mother doing okay? 明日まで入院するんだけどね。 Was it stress? みたいだね。お母さんも参っちゃったみたいで。 How about you, Tsubaki? Are you feeling okay? It might be the dim light, but Tsubaki's face looked in desperate need of rest. 私は全然平気だよ。 You're amazing, Tsubaki. I really felt that from the bottom of my heart. Her brother had been kidnapped, the ransom had been taken, and the hostage had still yet to return. The fact that she could still smile was really something.
You're a strong person. Tsubaki shook her head, insisting that it wasn't true. お家寄ってく？ Sure. The house was lifeless. All the kids had probably gone to sleep. There was only her dad in the living room, laying his head on the table in misery. 浅井くんじゃないか。いらっしゃい。 He let loose a greeting with worn eyes. 浅井くん、私ちょっと弟たちを寝かしつけてくるね。Hon säger det, put my siblings to bed, men egentligen säger hon bara sin lillebror. Om man lyssnar på vad hon sa. Sorry for the late hour, sir. In stark contrast to Tsubaki's, his eyes looked weak. Hon kanske sa det i plural, det vet inte jag. Nu ska vi bara se här lite snabbt. Bam, badam. Bam, bam, badam, bam. Jag bara kollar lite snabbt på lite grejer. Okay. It's all good. This is all good, man. In stark contrast to Tsubaki's, his eyes looked weak. すまないね。こんな格好で。 His face was gaunt. You look really tired. Although, that would be quite natural under these circumstances. Maybe Tsubaki was the abnormal one. 浅井くん。椿は。No, well, inte. Huh? She just went to the room there, didn't she? そうか。Jag glömde lika mycket som han gjorde att hon skulle gå och natta sina syskon. He's probably been depressed the whole time. An awkward silence filled the air. Tsubaki's father spoke softly. 浅井くん。椿をよろしく頼むね。 Huh? あれはとても優しい娘なんだ。 Yeah, I know. 今もね、無理に明るく振る舞ってるんだ。内心は辛いくせにね。 Yeah, I can imagine. Tsubaki's dad sighed. ちょっといい子に育ちすぎてしまったかな。椿は人を疑うということを知らないんだ。 He almost seemed to be talking to himself. 僕も母さんも世間知らずの田舎者だから。 Bumpkins. 騙すより騙されるような人間になれと教えてきてしまったんだよ。 No, Tsubaki's just a truly kind person. Unbelievably kind. By the way, did the kidnapper ever call you back? I changed the topic as Tsubaki returned from the other room. 何のお話してたの？ The kidnapper. Still. Okay. I see. Has Hiroaki already been killed? 大丈夫。ひろあきはちゃんと帰ってくるよ。 Så hon är väl så här säker för att hon har kontakt. Hon har ju kontakt med kidnapparen fortfarande. Har hon ju. Men jag vet inte, jag tycker att det är lite... Eller jag vet inte. Om man ska misstänka hennes mamma för något. Inte för att hon har kidnappat, men det känns som att... Vi har inte sett henne någonting sen där. Det känns som man borde få se henne någonting i alla fall kanske. Jag vet inte. Her bright voice didn't quite fit into the atmosphere. It was as if she was somehow sure of it. そうそう。警察を頼ろうかと思うんだ。父さんが間違っていたんだ。最初から警察を頼っておけば。 It doesn't come as a shock that his train of thought would eventually reach that conclusion. お父さん、ちょっと待って。 Tsubaki stopped her father from picking up the phone. もうちょっとだけ待ってみようよ。椿、すまなかった。でも、もう待てない。 Crap. 待ってよ。犯人は身代金さえ受け取ればひろあきを返すって言ってたんだよ。それは口実だよ。現に犯人から何の連絡もないじゃないか。でも今さ
Ja, det är väl det som är problemet. すまん。父さんはもうじっとしていられないんだ。 He stood up in a rush. Looks like he's finally at the end of his rope. Please don't become too impulsive. Tsubaki's father turned red and glared at me. I've kept silent about this up until now, but the truth is, I asked my father to help search for the kidnapper the day after the ransom was taken. Tsubaki held her breath. どういうこと？ We're currently searching for Hiroaki for a police acquaintance of my father's. All lies. The possibility of the kidnappers hiding in a remote condemned site is very high. Investigation is currently in progress. Lies. But I decided to mix in some facts for good measure. 警察の方はもう動いているということかい？ Yeah, but not in an official investigation. それは本当なんだろうね。にわかには信じがたいよ。 It's true. Some old colleague of my dad and a few private detectives are working on it as we speak. Tsubaki's dad fell silent. Right now, patiently waiting for an outcome would be a better solution than irritating the kidnapper by calling the police. しかしね。 I'll bring Hiroaki back. I swear. I said this firmly. お父さん、浅井君に任せてみようよ。 Tsubaki spoke to her father as well, but his grim face didn't seem to relax at all. Seems like his judgment lagging under extreme fatigue. Finally, Tsubaki's dad silently dropped his head. 少し休ませてもらうよ。 Apparently he believed my bullshit. Maybe he didn't have the strength remaining to call the police in the first place. Phew. Anyway, I managed to jump the hurdle. But a lie's still a lie. It will only help buy some time. If Hiroaki is still alive, we have to find him as soon as possible. ごめんね。お父さん、疲れてるみたいで。 I can't blame him. I took a look at my watch, and it was already after 12. Well, it's time for me to head home. もう？ I didn't have anything in mind when I stopped by. I hinted to Tsubaki. Call me if you're planning to call the police, okay? Tsubaki's complete trust in me brought a swift reply. お父さんが誤ったことしようとしたら、今日みたいに止めてもらえるかな？ Yeah, he's a little on edge right now. それと、ありがとうね。実は犯人を探してくれてたんだね。 No problem. I avoided her eyes and put on my coat. Well, good night. She smiled. You can do it, Tsubaki. Tsubaki's smile didn't seem quite satisfied as I turned to leave. Sure enough, the voice from behind me spoke up 待 again. って、浅井くん。 Huh? もう遅いし、泊まっていく？ Besökta? Ha, you're the last girl I would expect to hear that from. I teased her with the same cheerful voice I always use at school. But Tsubaki didn't understand that it was a joke. ごめんね。本当言うと、ちょっと心細くて。 Ah. As her father had said. Tsubaki pretends to be cheerful. But is actually quite uneasy on the inside. Finally, I've been waiting to see the human side of you. あ、どういう意味？ Nothing. It would be too much to expect anyone to remain completely normal in the face of this situation. I'll pass on spending the night. We have school tomorrow. I patted Tsubaki's shoulder lightly. ごめんね、無理言って。浅井くんにしかこんなこと相談できなくて。 She looked at me like a pitiful little puppy. Her round eyes seemed to glow in the night sky. Call me if something happens. うん、 She looked at me, her eyes filled with loneliness. 私も携帯電話持とうかな。 Is that so? It's very convenient, you know. だよね。いつでも連絡できるし。 Let's go buy one together when all this ends. 買ったら私も一番に浅井くんの番号を登録するね。 Huh? Yeah, alright. I thought Tsubaki looked a touch anxious for a second, but it's probably not a big deal.
Well, see ya. I left Tsubaki's house. I looked back when I made a turn and Tsubaki waved at me. To tell the truth, I found it pretty adorable that she watched me walk away. Chapter 2 fortsätter nu på nästa steg. Oj, oj, Ja, det är väl för att du är här. Det är väl inte så konstigt. Kul. Ja, vi tar och avslutar nu. Tack så mycket för att ni har kollat på det här avsnittet utav Gesenjon no Ma. Vi hörs nästa gång. Då ska vi fortsätta. Tack så mycket för att ni har kollat. Hej då.